Nu ska vi få spriten att röra sig med hjälp av biltangenterna. Nu går vi igen till händelserna. Händelser är lite som programmets öron. Den lyssnar av vad användaren vill göra och får saker och ting att hända. Så vi ska ta fram när mellanslagtangenten trycks ned. Men vi ska inte använda mellanslag utan vi använder högerpil. Och vad händer då högerpilen trycks ned? Jo, vi går till rörelsen och vi ska ändra x med 10 steg. Och nu när jag trycker på högerpilen så rör sig spriten till höger. Jag går tillbaka till händelserna och väljer vänsterpil och tillbaka till rörelserna och ändra x men med minus 10. Och nu kan jag trycka på höger- och vänsterpil och jag får spriten att röra på sig. Och givetvis så kan jag använda vilka tangenter som helst. Här finns alla uppräknade.